Han är under kam! Nej bror! Fuck med dig! Annars, jag tar till dig, ta ner din cage! Det var ju som den där TikToksen när du såhär... När de ser en snubbe så här, som tittar på väggen och så är det en PNG. Det börjar... Oh my, det börjar drifta från...